Ja, världens största musiktävling är i Malmö. Och det här är en särskilt orolig tid i världen. Vi har aldrig haft så många pågående krig och konflikter. Vi har krig i Europa. Vi har konflikten mellan Gaza, eller Gaza-konflikten mellan Hamas och Israel. Det här innebär ju att säkerhetsläget är utmanande. Men vi i Malmö är stolta värdar för Eurovision. För Eurovisions grundvärden är någonting som vi också står för i Malmö. Det här är en öppen, inkluderande tävling där vi vill att så många som möjligt ska delta och känna glädje. Vi är en stad i Malmö och vi håller ihop. Och idag är ett sådant läge att just medmänsklighet över gränserna behövs mer än någonsin. Men vi ser också att alla vill inte delta i Eurovision på ett positivt sätt. Men man behöver respektera både de som ser Eurovision som någonting positivt och glädjande och de som vill protestera mot andra aktörer. Men det vi säger och ser i Malmö är att våldsyttringar, sabotage och hot på olika sätt och former är fullständigt oacceptabelt i alla sammanhang. Det är viktigt att man får uttrycka sina åsikter, men det är viktigt att alla får uttrycka sina åsikter. Att på olika sätt påverka medmänniskor eller aktörer att ändra en mening eller att göra ett visst ställningstagande är fullständigt oacceptabelt. Och det är ingenting som varken Malmö eller Sverige representerar. Känner man sig utsatt på något sätt, både när det gäller vår personal och våra frivilliga, så har vi en dialog där vi är väldigt tydliga med att det här ska polisanmälas. Det här är ingenting som vi tolererar överhuvudtaget. Det här är en stund när världens blickar riktas mot Malmö. Och det här är också den stunden då vi ska visa vilket samhälle och vilken stad vi är. Öppen och inkluderande. Sveriges Television valde Malmö av flera anledningar. Malmö är en ung och kreativ stad. Rik kulturliv, moderna samlingsplatser där vi kan skapa ett bra och hållbart evenemang. Vi har logistik på plats, vi har arenor på plats, vi har kommunikationer på plats. Och vår inställning är att alla är välkomna. Alla som vill bidra till det Eurovision står för. Samtidigt förstår vi att det finns ju en oro bland besökare utifrån det säkerhetsläge som är i världen idag. Men vi jobbar tillsammans med de här olika aktörerna kring säkerhetsfrågor. Vi har en bra och lång vana att arbeta och hantera med stora evenemang. Så vi är fullt trygga och fullt förtroende för de olika säkerhetsaktörerna som jobbar med delarna gör bra och relevanta bedömningar som vi förhåller oss till. Jag vill faktiskt redan nu passa på att tacka Malmö stads alla anställda som jobbar med det här, civilsamhället i Malmö, kulturlivet och näringslivet. Och tack för att vi tillsammans gör det här till det evenemang som det är värt att vara. När det gäller Malmö stads delar i säkerhetsarbetet mer konkret, så ansvarar vi för att vi har de säkerhetsåtgärderna på plats som krävs i de delar där vi har ett särskilt ansvar. Vi sätter de här delarna på plats utifrån de hot- och riskbedömningarna som polisen hjälper till med och jobbar med och ger oss. Vi gör många saker. Vissa saker kommer att vara synliga, vissa kommer inte att vara synliga. Och så ligger det i sakens natur. Men besöken i olika program som är kopplat till Eurovision så kommer det vara påtagligt synlig säkerhetsåtgärd på plats. Och det här gäller både när det gäller Malmö Live, det gäller när det gäller Folkets Park och även ute på arenan, vilket vi återkommer till närmare här då. Det kommer att vara synligt på så sätt att vi kommer att ha relativt mycket säkerhetsvakter och det kommer också att vara mycket synlig polis. Och som vi har pratat om tidigare också så kommer det vara olika typer av kontroller innan man släpps in på evenemangen. I Folkets Park så kommer det att vara väskförbud. Och det här är viktigt för att flödena ska fungera bra och att vi ska kunna ha en bra logistik kring inpassering och så vidare, så är det viktigt att man lämnar sin väska hemma. Det kommer också vara inpassagekontroll genom larmbågar på Folkets Park. Så det kommer att vara alltså en ganska rigorös säkerhetsåtgärd innan man kommer in på aktiviteterna då, som ju är öppna för alla på Folkets Park och gratis.
Malmö Live kommer det också vara väskförbud för de delar som rör Eurovision. Malmö Live är lite speciellt eftersom vi har ett hotell i den byggnaden som också är aktivt. Så för att komma in på hotellet med sina väskor så kommer det genomföras en väskkontroll och man kommer att passera larmbågar. I de andra delarna på Malmö Live så kommer det vara väskförbud och även då larmbågar som inpassage. Hotellgästerna kommer att släppas in från Dag Hammarskjölds torg som är då den ingången inifrån där. Som jag meddelat tidigare när det gäller Folkets park så är det två ingångar som gäller. Och det är Södra Parkgatan och Falsterbogatan och utgång mot Amiralsgatan som det varit tidigt. Vi anpassar oss hela tiden efter den riskbild som finns och de åtgärder som polisen ställer, eller sätter krav på i de här delarna. Då. Men vår ambition är ju att fokus ska hamna på evenemangen och arrangemangen och inte på säkerhetsåtgärderna. Tryggheten i det här evenemanget skapar vi tillsammans. Besökarna har ett stort ansvar i det här att man följer de rekommendationer som finns. Både för att allting ska flyta på smidigt också, men även för att vi ska kunna fånga upp saker som inte är i det normala. Man håller sig bäst upprättad via våra offentliga kanaler och polisens offentliga kanaler där man då kommer att informera om vad som händer och sker. Jag vill också påminna om att vara källkritisk i det här läget. Det finns aktörer som sprider desinformation både kring Eurovision som evenemang och kring samhället i stort. Var noga med att ni kollar fakta innan ni delar det vidare på något sätt. Ja, Malmö stad har som sagt varit en stor vana att hantera den här typen av arrangemang och även stora oönskade händelser. Det här gör vi tillsammans med andra samhällsaktörer. Det är polis, det är räddningstjänst, det är sjukvård, det är civilsamhällsaktörer. Men kanske den aktör vi har mest samarbete och närmast samarbete med är ju polisen. Så med det lämnar jag över till dig, Petra. Mm. Tack så mycket, Per-Erik. Ja, ända sedan vi fick reda på då i början av september eller början av hösten att Malmö skulle stå värdstad för Eurovision så kändes det fantastiskt roligt och spännande och någonting som Malmöpolisen gärna tog sig an. Så vi påbörjade förberedelserna omedelbart och vi hade många frivilliga som både hade varit med vid tidigare stora arrangemang och också så långt bak som 2013 när Eurovision var i Malmö. Och vi har sedan dess jobbat hårt och är nu framme i snart slutfasen och känner att vi har en robust planering och vi kommer att ha ett tryggt och säkert arrangemang för de som kommer att besöka Malmö. Vi har tillsammans byggt detta med Malmö stad och övriga aktörer här och de säkerhetsaktörer som har anlitats som vi också är vana med att jobba med i alla olika sammanhang som vi har i olika stora arrangemang. De här förberedelserna har gjort att vi redan från början har tagit höjd för ett antal händelser som skulle kunna inträffa. Vilket gör att även om omvärlden har förändrats ganska kraftigt de senaste månaderna, ända sedan oktober, så har egentligen vi stått stadigt i vår planering hela tiden. Enda skillnaden är ju att vi behöver bemanna med lite mer personal för att allmänheten ska känna sig trygg och säker i staden. Och Malmö ska kunna verka på i vanlig ordning för de som inte är intresserade av Eurovision. Jag tycker det är viktigt att alla känner att de kan komma till Eurovision och inte känna sig oroliga. Vi kommer finnas där med stor polisbemanning. Vi kommer få hjälp från hela Sverige. Svensk polis står stadigt i detta arrangemang. Vi jobbar tillsammans. Och vi har även samverkansparter från våra nordiska poliskamrater. Det går naturligtvis inte att blunda för att vi har ett terrorhotnivå som ligger högt. Och här samarbetar vi naturligtvis nära med säkerhetspolisen så att vi kan göra de åtgärder för att riskminimera att det ska hända någonting. Det är också så när det samlas väldigt mycket folk på en och samma plats så kan det också hända andra olyckor och andra brott naturligtvis. Så vi måste ta höjd för alla de sakerna och det gör vi också. Det kommer att vara väldigt mycket poliser i Malmö under denna perioden. Och man kommer att se poliser både med vanlig beväpning som vi är vana med men också med förstärkningsvapen. Och detta brukar vi inte se i Sverige och i Malmö. Men just nu så är vi i det läget
att vi behöver som en försiktighetsåtgärd vidta att vi har kompetens och nära till hands till de verktygen vi kan behöva i händelse av någon svår händelse. Något som jag också vill trycka på, precis som Per-Erik sa, är ju att när det gäller desinformation så har vi tyvärr dålig erfarenhet av att när det blir ryktesspridning så sprider det sig framförallt mellan ungdomar i chattar och via Facebook och liknande. Och det gör att det får en väldig spridning, information som kanske inte alls är korrekt. Så det är viktigt att alla vuxna tar ett ansvar och undersöker vad som är fel. Se om informationen stämmer eller om det är gammal eller påhittad information. Och låt oss inom polisen värdera de tipsen och de saker som kommer fram via ryktesspridning. Vi har samarbetat väldigt tätt med polisen i Liverpool. De hade också en utsatt situation med Ukraina som de arrangerade för förra året. Så vi jobbar väldigt tätt med Liverpoolpolisen. Och de har ju också visat för oss att cyberattacker är ju någonting som också kan bli aktuellt. Och här är det viktigt att alla företag tar sitt eget ansvar inom IT-säkerhet. Och sen så jobbar vi ju naturligtvis väldigt tätt med övriga aktörer i denna frågan också. För det är ju inte alltid hoten som är fysiska, utan ibland är det de här hoten i form av ryktesspridning och cybersäkerhet som blir extra viktiga. När man ser mycket poliser på stan så kan man ju bli orolig, men tvärtom ska man känna sig trygg. Det är också viktigt att vi alla, var och en tar ansvar, så ser vi någonting konstigt som vi tycker sticker ut. Så tyck inte att det är oviktigt, utan säg då till en polis eller ordningsvakt. Vi finns där för att trygga och skapa det som ett bra och roligt arrangemang. Och vi ser verkligen fram emot denna folkfesten som vi hoppas det ska bli. Och som vi har sett också vid tidigare festivaler och liknande. Så vi ser mycket fram emot Eurovision. Tack. Så, tack. Jag heter Ebba Adielsson och jag är exekutiv producent för Eurovision Song Contest 2024. Det innebär att jag är ytterst ansvarig för tv-showerna som produceras på uppdrag av EBU. Och Eurovision Song Contest, det är ju då världens största musiktävling och i år så görs den för 68:e gången. Det är också 7:e gången som Sverige producerar den här tävlingen, vilket är ju ganska fantastiskt med tanke på vi är då alltså andra bredvid tillsammans med Irland som också har gjort det 7 gånger. Men det är unikt på många sätt. Så 2013, efter att Loreen hade vunnit första gången, då var vi här i Malmö. Och sen vann ju Måns Zelmerlöw 2015 och då var det Stockholm som var värdstad 2016. Sen när Loreen vann nu i Liverpool förra året och därmed blev historisk som enda kvinna som har vunnit 2 gånger, då inleddes omedelbart förhandlingarna med ett flertal kommuner i landet som var intresserade av att stå värd för det här evenemanget. När vi hade alla alternativ på bordet så gjorde vi en grundlig bedömning och många faktorer vägdes naturligtvis in. Och den här gången så fanns återigen alla pusselbitar på plats i Malmö stad. Där infrastruktur, nya mötesplatser och en av Sveriges bästa arenor var avgörande. I Malmö finns ju också ett väldigt, väldigt stort engagemang. Det finns mycket erfarenhet av att arrangera ett Eurovision och även ett stort rikt kultur- och musikliv. Men sen vinsten i Liverpool förra året så har ju omvärldsläget förändrats. Och det är klart att vi är påverkade av det som händer just nu. Men vad gäller säkerhetsuppstället kring Eurovision så är det viktigt att betona att det är alltid oerhört rigoröst oavsett värdland, värdstad och år. Och säkerhetsfrågan har ju funnits med oss sedan dag ett. Och sen i somras så har vi, som ni har hört, en mycket, mycket stark säkerhetsorganisation på plats med ansvariga för oss från SVT, från Malmö Arena, från staden och från polisen och andra myndigheter. Och vi känner oss väldigt trygga med det här gedigna kunskapen och erfarenheten som finns på det här området i Malmö. Och det är ju också så att många av de inblandade i Eurovision i år
både vad det gäller i produktionen men också i Malmö stad, var ju med när det begav sig 2013. Och sen ett par veckor tillbaka så är vi på plats här i Malmö Arena och just nu så är det cirka 400 personer som jobbar intensivt i arenan med att bland annat bygga upp den gigantiska scenografi som kommer utgöra basen för de här tre showerna och då det är sex publika genrep till det. Och i slutet av den här veckan då börjar repetitionerna och först ut så är de så kallade stand-in rehearsals. Det är elever från Malmö Latinskola som har övat in alla de 37 bidragen och då kommer de att börja teknik och kamerarepa så att det är förberett när alla delegationerna kommer på plats om cirka en och en halv vecka. Och Eurovision har ju vuxit en hel del de senaste åren och engagemanget ökar för varje år. Inte minst nu när BBC gjorde det förra året och lockade en halv miljon besökare till Liverpool men också hundratals miljoner tittare världen över. Och vi märker också av det här starka engagemanget. Trycket på biljetterna har varit väldigt högt och köpare från inte mindre än 84 nationer kommer att vara på plats i Malmö under showveckan i maj. Så vi har jobbat väldigt intensivt i ett års tid med ett team i absolut världsklass och vi ser så fram emot att liksom äntligen få leverera de här tre fantastiska sändningarna och med ytterligare sex publika genrep. Vi har ett otroligt spännande startfält i år. Vi har en fantastisk superprogramledarduo med Petra Mede som är en ikon i dessa sammanhang och Malin Åkerman. Och massor av roliga och spännande mellanakter och öppningar i programmet. Det finns mycket att fira, inte minst Abbas 50-årsjubileum. Ganska otroligt att vi producerar i år när de firar 50 år sedan de vann i Brighton. Och vi hoppas verkligen kunna samla Europa de här kvällarna och förenas genom musiken trots att världen ser ut som den gör. Tack. Ja, då kopplar jag på vad tidigare talare har sagt. Jag företräder Malmö Arena och idag så tar jag ordet för Hela Hyllie som är en av festplatserna i Malmö under Eurovision Song Contest. Vi har påbörjade faktiskt vår planering nästan innan Loreen hade vunnit. Vi visste att Loreen var segertippad och som de evenemangsmänniskor vi är så kunde vi inte låta bli och redan börja rita upp scenarier. Vi har ett väldigt gott och ett väldigt tätt samarbete i säkerhetsfrågor med Malmö stad, med polismyndigheten och givetvis med Sveriges Television. Vi har planerat säkerheten sedan dag ett utifrån sex principer. Och de principerna som jag nu kommer att nämna de är utan inbördes rangordning. Det övergripande säkerhetsarbetet det planeras alltid i linje med det aktuella riskläget. Hyllie idag ser helt annorlunda ut än vad det gjorde 2013. Det är ett tättbebyggt område. Det är väldigt mycket verksamheter där ute. Stora shoppingcenter och så vidare. Och därför så är det också viktigt, har varit viktigt för oss under hela den här planeringsresan att ha en tät dialog med aktörerna som är och verkar ute i Hyllie. Och inte bara med aktörerna, det bor också mycket människor. Och via deras fastighetsägare så har vi informerat ut i olika forum. En annan princip är att säkerhetsarbetet i planering har skett mellan oss fyra aktörer. När vi nu kommer så småningom till ett genomförande så måste vi koppla in externa vaktbolag, väktare och ordningsvakter. Men givetvis också de mjuka värdena, det fina bemötandet genom värdar och stewards. En annan princip är att vi måste säkerställa säkerheten för fastigheterna. Vi har två stora fastigheter att se till så att säkerheten fungerar i. Det är arenafastigheten med tillhörande ytor och även Malmömässan som också blir en stor del i det här. Vi ska också såklart säkerställa besökarnas, publikens, medias och alla som arbetas säkerhet. Och
Det kommer vi att göra på lite olika sätt. Vi är redan igång, men det kommer att, jag kommer in på det lite senare. Hyllie är också ett område med mycket trafik. Det är mycket vägar ut och in från Hyllie. Och en annan av våra principer har varit att den dagliga driften av leveranser till området måste kunna fungera. Vi har byggt upp en checkpoint för er som har varit där ute på den östra sidan i Hyllie. Och där har alla transporter som ska in till evenemangsområdet checkats av innan man har fått köra vidare. Och sen givetvis en annan princip i samma checkpoint är att stoppa alla fordon som inte ska in i området. Vi har delat in vår direkta planering nu, den aktuella planeringen, i tre faser. Den första fasen, den började den 1 april då all inlastning påbörjades. Området är bevakat 24 timmar om dygnet. Som tidigare sades, vi genomlyser alla transporter, allt material. Alla chaufförer ska vara registrerade för att få lov att komma in. Vi har också stängt av en del av Arenagatan för tekniska områden. Och personal och andra som ska ut och in har akkrediteringskrav. Och givetvis en utökad kamerabevakning i området. Fas 2, den kommer vi till nu efter den kommande helgen. Då ska Malmömässan och Malmö Arena byggas ihop. Vi etablerar en flygplatskontroll, det vill säga vi går upp ett snäpp. Och delar av Hyllie Vattenparksgata kommer stängas av för icke-akkrediterade personer och trafik. Dessutom så kommer delar av parkeringsbeståndet som är kopplat till evenemangsområdet att stängas av under nästa vecka. Fas 3, då är vi inne i showveckan. Som Ebba sa, vi förväntar oss besökare till 9 shower från 84 länder. Vi hade inte riktigt lika många 2013, även om det var rik representation då också. Vi ska ha ut och in väldigt mycket besökare, väldigt mycket publik. En del dagar så har vi 2 föreställningar och då är det viktigt att vi nu i den här fasen gör alla våra logistiska beräkningar för att publiken som ska ut och publiken som ska in ska kunna göra detta, gå hem och komma till arenan utan allt för stor trängsel på gator, på perronger och så vidare. Vi kommer också under showveckan att ha räddningstjänst på plats, både ambulans och från brandkåren. Och givetvis den sjukvård som behövs för delegationer, för personal och för alla som jobbar. Jag skulle också vilja säga som företrädare för en privatägd arena att samarbetet i Malmö och samverkan bland alla andra aktörer inom besöksnäringen har varit helt fantastisk. Vi har verkligen känt att hela stadens besöksnäring ställer upp bakom det här evenemanget och vill på alla sätt bidra till att festen ska bli så optimal som den bara kan bli. Efter 2013 så gjordes det mätningar och där kunde vi se att över 90% av de som var här kände sig väldigt välkommen till Malmö och uppskattade Malmös image med öppenhet, mångfald och hög kreativitet och mycket energi i stadsrummet. Och vi jobbar allesammans i besöksnäringen för att de resultaten vill vi se igen.